Den har bäst musik. Varför droppar vi så många frames för? Drop that frame. Lag. Alexa. Ska du fixa allting? Ja, tydligen. Vänta, vem är det som kollar på TV? Din hans mamma? Ja. Vänta, såg du inte när du gick förbi? Nej. Vad fan? Jag fattar inte utgår, Alex, för du kan ha bena. Din bena kommer naturligt på båda hållen. Eller sådär. Vänta. Mitt hår är konstigt, jag vet. Jag vet, dina hårrötter faller weird. De växer. Är det fel? Det är inte fel, det är bara jag fattar inte hur det här funkar. Det är ungefär som raka bananer. Man bara, varför? Va? Ja. Och sen när kommer raka bananer? Jaha, jag tror att du menar man skulle raka bananer. Ja, jo. Det hade också varit konstigt. Jag tror att det hade varit konstigare. Ja, jo. Aldrig har jag sett en rak banan. Jag har sett en gul, jag har sett en blå, men jag har sett en med små flaggor på. Men aldrig har jag sett en rak banan. Nej, helt rak inte svårt. Tror du fixar mitt hår i strimmen? Well. Joel, vad vill du göra? Ja, jo. Det hjälper. Du kan inte köra med Mario Maker. Du spelar massa random banor. Det känns inte intressant. Okay. Som vad skulle vi kunna köra tillsammans? Ja! Man kan köra tillsammans. Jo. Nej. Jag känner faktiskt på Smash, men... Smash? Åh, har du börjat detta? Ja, 1-2. Finns det fler? Nej. Nej, men DOS. De är amazing. Mm. Den första är för 18, den andra är för 16. Vad typ va? Mm. Ja, men det är för att i första så är hennes kläder hennes hår. I tvåa så vitt jag vet så... Det är samma. Är det exakt samma? Ja, men fast det är väl inte lika showing, tror jag. Ja, det är kanske... I don't know. Sen så är det så att man var tvungen att vara 18 plus för att det är för svårt för de andra. Ja. Men kan vi inte köra Smash? Eller World of Warcraft Smash? Jo, men jag kollar gärna på när ni spelar, för jag har ju spelat så mycket ändå. Men va? Jag tror vi ska spela tillsammans. Ah. Men. Alex. Ja. Jag kör Nintendo Land! Massa små saker. Men jag har bara... Ja, jag vet inte hur det funkar. Jag har bara en Wiimote. Då kan man bara köra på. Måste vi köra Smash? Spela lite Smash. Smash. Spela lite Smash. Vi kan köra för Smash på GameCube. Jag har GameCube-kontroller, så vi kanske kan köra ett GameCube-spel. Multiplayer. Mario Party 4. Mario Party 4. Jag spelar Smash. Coolt. Men spela Smash du. Spela. Ska du spela själv? Nej. Nej. Jag spelar med. Ska vi köra alla tre? Obviously. Ja. Jag fick inte vara med så mycket god. Just det. Ja. Kom igen nu, jag måste lära mig DK. Ja, just det. That intercept igår, alltså. Ja, men jag blev trött på dig. Jag förstår det. Vänta, vem var det du körde nu igen? Ganon. Ja, var det då jag gjorde intercepten på dig? Nej, jag var Captain Falcon då. Vi körde på Link från N64. Jag startade Smash. Fan, chilla. Du blev svart, jag blev rädd. Ja, det är för att spelet laddar. Mm. Ja. Alltså, jag vill lära mig Donkey Kong, för då har jag någon annan att köra. Mm. Hittills är jag bara typ sådär med Marth och sådär med Marth. Ja, alltså DK är en nice karaktär att kunna. Ja, men just det, jag behöver bara lära mig att inte falla ner för långt. Men syns det där, om vi ser det inte? För att den är efter.
Men jag såg aldrig att det kom upp på vår ruta. Men det gjorde den. Jag såg inte. Då är det ju GameCube-kontroller som gäller. Mm-hmm. Det är så här. Jag vill höra introt. Alltså. Ska jag stänga helt? Ja. Okej. Okay. Fast en match med Fox mot Fox var ju ändå... Den var ganska nice. Fox är inte så långsam som jag trodde. Han är snabb i melee, men... Alltså, det är just det. I jämförelse så här rätteseg. Åh, nu startade jag winna. Helvete! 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 Halvvete! Fullkorn! Ja! Då kan vi ändra det till smush. Smush. Den kan jag behöva. Oh shit. Vänta, vänta, varför skulle jag get KO'd? Holy shit. Det är ganska viktigt. Jump, double jump. Varför droppar vi så många frames? Jag fattar inte det. I min dator Cass. Tror du Cremona är Cass? Nej, men varför droppar hon frames för? Det är väl inte hennes fel. Vänta. Det är inte hennes fel. Hon är kanske lite smutsig på insidan. Okej, vi har så här. Vi kollar på streamen. Full screen. Ska vi se hur mycket laggar den. Alltså streamen är inte i bakvärde, ser jag. Kan du ta den? Himla vad den är efter. Ja, jag vet, den är efter. Ja, jag bryr mig inte så jättemycket att den är så efter. Men just den är ju... Ja. Den laggar. Dålig kvalitet är det största. Men alltså, är frameraten kass? Eller är det bara jag som är blind? Eller vadå? Den är lite sämre. Alltså, I don't... Framerate, vet du vad det är? Ja, men jag ser inte att varför skulle det vara så kastat... Det är helt för att det står att jag droppar en massa frames, det innebär ju att det är många frames som inte kommer med i streamen. Men... Ja, det är det exakt det jag undrar, Louise. Louise, du borde bli detektiv. Mm. Jo, ta din fucking kontroll. Jag kan inte. Vänta. Jag är här borta. Ni då? Vad weird det känns att se sig själv. Ja, det är så. Jag är gul. Stuck. Eller ska vi köra tang? Ta stuck. Stuck. Vi kan köra jag gillar queen. Stuck. Allting förutom queen. Alltså items. Så att Louise blir glad. Mm. Jag sätter till att du får en till follower. Eller viewer. Hur då? Jag skriver till dig. Alltså, jag minns ju bra när man kunde gå i sina skärm. Ja, det var det jobbigaste. Ja. Och i Melee kunde man också det. Nej. Det fanns ingen anledning. Vänta, är det runt handen så här? Alltså, på den lilla ser det ju ganska bra ut. Ja, jo. Det ser skitbra ut. Men som du ser här, dropped frames. 45% av alla frames droppas. It really sucks. Ska du köra? Det som visas på den lilla skärmen är det som kommer på streamen. Nej, nej. Ja, okej, då, men då är det ju bajs. Ja. Då är man tvungen att kolla på streamen för att jämföra. Ja, precis. Och då tog man play där. Men det tar internetkraft så att ha streamen igång. För att min internet styr. Jag hade haft fiber, hade inte spelat roll. Men nu har man inte. Vad gör jag? Fullkom. Är det du? Allting vi ser är grönt. Vänta. Jag vill också vara grön. Green with envy. Jag ska visa dig hur man inte kör nu.
Vänta lite. Vänta. Jag tycker att vår pjäs är lite väl stor. Men ja. Tror du skulle vänta här? Ja. Du sköt mig. Men kan du köra två gånger? Abba. Kör microms. Ja. Det är mycket roligare på stream tycker jag att köra microms. Ja faktiskt, det är lite mer dynamiskt. Vad gör Alex? Man kan ta den precis när den är svart. Au. Nej! Åh, jag trodde jag fick in min där! No! Va? Jag stampar på den när du står still. Nej! Fuck off! Prövrig! Jam. Nej. Det var ju bra. Nej. Au. Nej. Aj. Ja, varför blir du stor av en svamp? Det var en poison. Det är lite, oh! Lite svårt att se skillnad då. Nej! Jag trodde jag dubbelrullade. Nej, sluta! Ja! Ta Joel. Nej. Nej! Den som hade lockat ner mig, den hade jag fokuserat. Åh, oh, vi träffade den då! Sköt med det. Ja, jag reflect shit. Sluta. Nej. Du ska inte använda den. Åh, oh, just det fan. Åh. Oh. Va? Kycklingar räddar Joel där. Tack kycklingar. Wow, va? Hur kan du flyga iväg av din... Åh, kom... Fuck you! That smash. Jävla kyckling, kom igen! Hörna! Kyckling! Sluta! Nej! Välkommen! Woo, go! Just nu är det en som tittar. Nej. Det är två. Som lider heter det. Just nu är det en som torteras. Ja. Och det är jag.
inombords. Nej. Konstant. Really? För att jag inte har ditt fina hår. Fint skulle jag säga det. Jag måste köra mer som D. Men du vill också D, du ska vara lila. No, the D. That's not the D's. Åh, hur många D's? That's not the D's. Nå jävla. Får jag stocks igen eller? Yeah. Det blir bra matcher då. Okej, okay, jag vet. Vad vi... Ja, okej. Okay. Vad var det där? Jag vet inte, jag kan inte bestämma mig. Den är så liten! All I see is green. Fattar. Ja. Kom nu. Okej, okay, så detta är Dididis slott och det är två apor som kommer för att ta över det. Oh shit, jag glömde vem jag var! Va? Nej! Va? För lite... Det var jättekort ju! Åh, om du hade hoppat ut för en intercept på mig, oh, wow. Så jag på dig. Åh, oh, kom igen, vad hände där? Oj. Nej! Au! Stop it! Vad gör jag? Ta henne! Oh, wow, back från döden där. Wow. Shit. Varför är det så kort? Vad är kort? Ja, men jag fall ingenting. Åh! Åh! Åh, Louis, why? Wow! How the fuck? Jag är bäst. Kant, kant, kant! Oh. Ah, nej, jag vill inte komma där. Hör jag. Så sluta mitt och sätt. Lägg av! Så var det. Den är också intressant. Ja. Nej! Nej, jag har vändat fel håll. Nej! Fan, hans jävla UP. Jag vill ha. Va? Jag har inget hopp, jag har inget hopp! Oh. Fuck. Vad? Det är som du får en sån guldpar till. Så jävla är det. Åh. Oh. Nu är det Joros mot vård. Men. Det var ju inte särskilt snällt av dig, Joros. Men allt jag såg var grönt. Ja, jo. Rape face. Conky dong. Det var synd att du föll ner då. Ja, jo. Det är inte sett krig. Det är intressant, intressant. En till intressant. Ska vi köra random customizers? Visst. Det är fan kul. Corin! Och så väljer ni random. Random Jessica! Välj random. Alltså tryck på han igen och sen tryck random. Alltså välj karaktären igen. Och sen random. Så får du random krafter. Mm. Så får vi se vad som händer. Ja, no, jo. Det kan vara antingen bra eller dåligt eller kolla, shit. Mest troligen är det jättedåligt. Welcome to the stream everybody. We have three being tortured right now. Och vad får jag? Kom! Oj, jag är jättesnabb. Nej. Jag hoppar högt. Fast det är ganska nice. Jag glömde att du är snabb också väl? Där var wow, det inte... Okej. Okay. Det inte recept. Aj, satan! Fast jag har hög skada också. Vad är du för supergonk? Nej, jag studsade in i den.
Alla är giftiga för. DK! DK, kom! Au, au! Så typ glider fram. Ta en glider. Va? Ja. Jag kan inte göra något med mina pikmins. Var är mina pikmins? Är du fick att be för att ta ut dem? Oh. Ser du nu? Kom nu. Nej! Over 9000! Den var ju ingenstans. Den var ju nice. Au. Nej, sluta! Vad är det här? Jag... Nej! Vad har du för kraft efter 100% Louise? Vad är det, Louise? Nej, fuck sake! Var är mitt hopp någonstans? Flower power! Den rangen är lite väl. Vad var det du gjorde ens? Framåt smash. Den är så himla lång. Korn är upt. Upt. Det är upp, jag fattar lite. Ja. Nice. Du är din jävla danky. Jag försöker lära mig dink. Okej. Vem är mer nice att intercepta mig? The king of disrespect. Gandalf, ultimate king of disrespect. Bara fanns framåt B. Ja, jo. Jag vet inte om det är intercept egentligen, men det är typ som en slam. Slam dunk. Ja. Come on, slam liksom. Det är det. Welcome to the jam. Ja, jag har någon kraft. Jag hoppar högt. Ja, jo. Jag tror vi alla gör det. Oh shit, jag har dash attack! Va? Men vad dashing va? Right, kolla! Right. Dash! Nej! Ah, jag har det. Ah, det var den blixtpunchen va? Ja. Ah, det var min. Ah, nej! Backhand. The pimp hand. Använder båda... Nej! Haha! Jag är snabb nog. Ah, du har en annan B. Coolt. Kom då. Fan, Johan. Kom då! Nej! Nej, va? Hur kunde du låta mig ramla på blad på? Nej! Oh, Alex! Va? Kan jag? Fuck you! Ah just det, du har fan stubborn! Fuck you! Ja, du har fan super armor. Vänta, då är frågan, vilken är min uppåt? Yes! Ah, det är vertikala. Det är inte den kraftfulla, men den är nice. Jag kan ha hot slam såklart. Oh, nästan nice combo där! Åh, oh, din jävla... Fan vad den hjälpte där, du! Ja. Shit. Okej, så länge jag har 0% så är jag...
någonting. Jo, du, jag träffade dig jättebra, men du får inte mot det. Aj, satan. Jag gillar inte sådana, måste ha 0% jag gör. Fan vad du är snabb, din fucking donk. Au. Okej. Åh, nej, nej, nej. Du. Oh. Så knappt. Nice. Wow. Men jag har en sak som du inte har. Den går igenom den där. Den kommer den nice. Nej, vad gör jag? Jag glömde av att din sån är jättekraftig. Nice. Jag gillade nästan denna. Gandalf. Va? Vadå? Din power? Ja. Ja, jo. Det är kul med andra moves. Eller special moves. Du måste träffa Captain. All is pink. Jag har ingen rosa. Den. All is pink. On Wednesdays we wear pink. Va? Ja. Vad sa du? Jag vet vilka båda. På onsdagar bär vi rosa. Ja. Den är fin. Det är det förresten något som inte du vet vad det är. Nej, ingen jävla nollkraft igen. Ja, det var det. Really? Du har den igen. Åh, oh shit, blir den längre? Eller var jag? Åh, oh, nice, vad fan. Du har 100% grej. Det är speed, i och med att den är grön. Du har mer speed nu ett tag. Nja. Tack, Alex, du räddade mig typ. Nja. Ja, det är den. Varför får du samma moves igen? Vad? Blixten gjorde ingenting! Åh, oh, jävla Metroid, shit. Nej! Nej! Släpp! Men vad fan? Nej, nope. Åh, jag blixtar den. Ja, men vad vinner du på det? Nej, ingenting. Den är efter mig fortfarande. Alex, du är för snabb för ditt egna bästa. Ja, jo. Åh, oh, jävla. Jag är svag också. What the f- Fuck this. Åh! Åh, kom igen! Men... det var. Alltså, mycket speed är fan ihop det. Varför har du bara nya superkrafter? Han är den enda som har noll! Just det, jag har ju 0%! Ha! Vad skrattar du åt? Det ser ut som ett våran. Vänta, vilken är min nere på den? Nej! Det där var kritt, Joel. Men... okej, okay, det var inte meningen med solen. Hade jag fått en intercept på det där, det hade varit fint. Oh. Really? Woo! Jaha. Nej, vad håller du på? Åh! Oh! Mighty fucking punch! Mm. Nice!
tänker göra reverse på den. Ja, jo. Men där finns Mighty Warlock Punch. Nej, tyvärr inte. Det finns en som är större AOE men svagare. Och en som är svärd som når längre, det är allt. Med Mighty fucking Punch. Ja, du går att vinna. Alltså. Thank you, man. All I see is blackness. Försök ut. Nästa. Så du får, men det är inte lika kul om du inte kör random då. Just det. Du kan ta random och hoppas på gud. Ja, jo. Den chansen är stor. Oh, ja. Mr. Klud. Vad säger han? Clown? Han säger mål. Cloud. It's a cloud! It ain't today. Vad är hans green? Det finns ingen. Den vet fan. Han har en som har pyttelite gränt på sig. Det är det. Vilken vill vi? Nej. Den. Pokémon Stadium. Jag tycker vi tar... Pokémon Stadium. Inte den. Den. Ah. Rosa? Den är ganska fin egentligen. Ja. Vad är det för kraft den här gången? Och framförallt, vad är det för B-attacker då? Vänta. Stop it. Ja, oh, den ja. Det är den bästa. Vad kort range jag har! Holy shit! En stock, tack. Jag vill ha sen. Okej, Louise, du får. Droppa den då! Jag försöker! Droppa den. Det går inte så värst bra när du jagar mig. Jag gjorde inget. Alex! Jag försökte få dig att tappa den. Ja, oh, just det. Jag hoppar till lite nu. Vänta, va? Va? Vad är det? Det är en av mina ben. Nej. Sista helvete, hus. Åh, oh, you did. I did. Jag skulle. Nej. Nej. Men just det, hon har inte sagt. Kolla här, så. Nej. Kan du sluta vara så jävla snabb? Fan, nej! Oh, det var nära! Helvete också. Nu är det fan Danky Mans nästan. Sluta! Så att Louise skulle vara med. Men jag vill få in en sak. Inte kul. Kan jag inte... Jag kan dock inte tajta musiken. Nej! Åh! Åh, gud, den är jobbig. Jag är klar. Igen. Slut! Ja, tack Joel. Det börjar bli lite mer jobbigt. Alltså, vi borde fokusera DK nu när han får liv. Så ja. Louise, nej. Han kommer att för mig för jag har mycket procent nu så jag får synna matchen. Åh! Jag tror vi... Den är så jobbig för man kan inte riktigt undvika den. Fan vad Claudius är snabb, jag älskar det.
Jag ser musiken så fin. Alltså seriöst? Nej! Oh, jag är död också. Fuck. Då sätter ni. Nej! Fuck! Va? Jag tänkte fucka upp den! Fuck off! Mm, okay. Jag vill plocka upp den kastade på dig. Du kan inte ha en story? Nej. Nej, du hade älskat han lite mer om du vill kunna. Men han är fin. Ja, jo. Vad fan gör vi nu? Vit. Det där är guld. Guld? Jag har vunnit guldpokal. Kan inte du vara guld där, please? Ska vi köra guld? Ja. Tack. Varför då? Ja, jag då. Men, du kan också vara guld. Jaha. Ja. Vänta, vad ska vi vända till? That's necessary. Faktiskt. Okej, vad är sen här? Jaha, var det min? Okej, jag vet inte om din är bra då. Just det, är bara attack, inget annat. Det innebär att din defense suger. Alex, du är snabb. Det är allt. Va? Du, din attack är inte så värst hög egentligen. Well, shit. Det är okej. Okay. Jag kan inte sluta bra. Nu jävlar! Ja, du sluta med det där. Du bara transar omkring, jag vet inte. Skuttar omkring. Skuttar omkring. Men. Vill jag ha en counter på den eller? Ja. Alltså. Va? Du gjorde det när du är sån. Men va? Men just det, ju mer man använder den, ju kortare varar. Ja, precis. Är det egentligen bra det? Hon får inte ha honom, Bert. Det är vår största svaghet som gudar. Men, det funkar inte. Hur gör jag? Där. Använd C-spocken på smasha. Alltså, kolla! Det tar jättelång tid att ladda upp! Ja, för att den dödar en på ett slag. Det är klart att den är långsam. Nej, Joel. I'm really feeling it. Kom igen, den var lite snygg. Ah, jo. Oh, shit. Din svamp! Varför tar hon aldrig fram sin svamp? Nej! Åh, jag råkar backslasha! Svampen hjälpte mig inte! Det var mycket bättre om du faktiskt anföll. Ja, mycket, mycket bättre med anföll. Alltså för mig då? Nej, det där var min part. Det är typ så jag låter när ni är slut med. Ja. Men Joel. Här kommer inte spela nu. Nej, här har han fucking 2 liv. Du har alltid 4 liv när jag åker ut. Ja, oh, just det, fuck. Oh, fuck. Ja, tack. Autohelbög, alltså. Nej. Vampyr. Ah. Han är glittrar ju, så fan. Ja, ah, jo. Fucking Twilight. Really? Who? Fuck off.
schack. Va? Hur länge? Aj, aj, det var roligt. Oh, wow, nice. Lägg ner. Alltså, det är fucking RF effekt. Så. Nu är det bara ett liv kvar. Jag har missat mycket kraft nu. Alex. Ja. Nej! Nej! Alltså, den varar länge också. Det är så jävla OP. Du har din jävla superdefens nu, eller hur? Därför du är så blott. Bajs. Kan du släppa? Va? Jag gjorde också ner smash! What the fuck? I'm really fooling her! Ja, ah, det var nice. Det var nice match. Yeah, Mr. Spoofy! I'm ready. Mr. Spoofy! You're feeling it! Jag vet vad Mr. Spoofy gjorde en gång när han mötte en shulk. Han var Tobbe. I'm really feeling it hela tiden. Och Niklas bara Ganondorf. Ja, sen var det inte mer än det. Nej. Jag ska känna det lite mer faktiskt. Lite mer? Ja, fast nu kör jag random. Så nu vet jag inte riktigt vad jag känner. My homeboys. Nice. Inte riktigt. Nej, jag har inte kört det. Okej. Niklas, jag önskar du vara här. Kan du köra 4 stycken? Niklas, vi åker båda ner till Alex någon helg. Ja. Fuck yeah. Ja, ja. Varför lyser du blått för? Jag slipper kraft. Ja, varför har du det? Jag vet inte. Alltså, lägg av, you! Redan! I'm really feeling... Fuck you! I'm feeling it forever! Vad fucking... Det var... Jag hatar mitt liv, alltså. Det här jävla items, Louise. Det var kul att köra med items! Alltså, Chuck är så jävla OP! Fuck honom! Alltså, varför är jag så fucking långsam? Superkraft. Ja, ah, jo, alltså, vad är min superkraft? Är det styrka? Jag antar det. Alltså, jag orkar inte mer. Jag orkar verkligen. Kan ni sluta fokusera? Jag har bara ett liv kvar. Det är du som fokuserar på mig, och då dör ju du. Ja, men för helvete, du ska... Jävlar, vad långsam jag är. Blablabla. Alltså, om du dör med det i mitt sista liv, så fan, jag stänger av. Men, ja, jag försökte ju blocka. Fast du är så himla seg. Men du har så... Du har jättehög defens. Antar det. Och attack. Skit i det här. Ja. Åh, oh, shit. Det var... Det var inte jag fattat det. Ja, jo, tack. Kan du... Fan, vi kan... Kast grepp han har! Look, I'm a half naked furry. Alltså, snälla någon. Ni har 2 liv var. Men jag försöker ta Joel, men du är alltid närmast. Ja, jag vet. Alltså, klart, så når den också. Fuck you, alltså. Det är också den... Really? Nej! Tack! Vem nu? Really? Jag skulle fan också.
Mams spaghetti. Nej. Är det inte samma spel? Ja, oh, Isabel. Ja, oh, hej Isabel. Ge mig frukt. Frukt. Vilken frukt? Vet hon ledsen om ingen är i närheten? Mm. Hon blir väldigt ledsen om man dör. Jo, det är väl det. Åh, oh, nice combo där. Men... Haha, den bara flyger iväg. Åh, kom igen! Jag hade ett helt liv. Vad söker du på? Att Shulk finns. Han känner det verkligen. För vad helt är det? Jag knockar ju ut dig oftast med counter. Ja, alltså, det är lite ditt egna fel. Jo, men min bild var ju styrka och din counter bygger på styrka, så fuck mitt liv. Sen den där countern var också den lite svagare versionen. När ja, man dashar framåt. Ja, jo, precis. Så tänk du det hade varit med den lite långsammare versionen. Ja, nej, Captain Fullcorn. Vad tänker du? Nej, men... Nej. Får jag inte? Du får vara... I'm going. Undrig. Jag ska fortsätta vara osäker på vad jag känner. Men är du osäker? Ja. Jag vet inte vad jag känner. Endast Niklas vet. Han vet inget. Jo. Den där. Oh, jag gillar den här låten. Song of Dunes? Men du börjar med en fucking lip. Vad heter den nu? Lip flower. Varför med? Ja, eller hur? Är det blomma? Wow! Oh! Det där var... Wow, what the fuck? Har jag speed eller vad är det detta? Du har väl allround step boost? Oh, what the fuck? Hände där var det tre attacker i rad. Ja, jag tror det. Och så kan man fucking inte shielda heller. Oh my god. En fucking tunna. Jag gillade jag nästan åka ut dig genom att counter en tunna. Ja, jo. Fuck you. Visste du det där eller? Nej! Au! Aj, aj. Det är såklart. Oh. Ja, det är bra, Louise. Det höll fast honom. Nej, jag vill inte få en smash. Okej, det där var... Nej, jag kommer inte göra någon skada på det alls. Yeah! Alltså, du gör lite skada på mig, men du knockar inte... Wow, ingenting. Alltså, okej, det var nästan bra. Såklart, knät! Dö! Nej. Va? Don't dö. Taste my trollspö! Ja, okej. Nej. Wow, vad hände? Jag spelade bara lägre tid hela tiden. Va? Hur kunde inte jag ta dig där? Får jag knä dig? Bajs, Joel. Bajs, Joel! Ja, det gjorde jag också. What the fuck? Ja. Oh shit. Nej.
Au. Nej! Nej. Nej! Åh, Metroid. Nom, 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 nom. Nej, jag vill spara replay. Jag har ändå filmat. Men jävlar vad det där var saftigt. Tre starka attacker i rad. Alltså stackars GDD. Ska vi köra någon special smash? Eller? Nej, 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 nej. Inte. Nej, alltså saken att de sakerna man kan göra är så överdrivna oftast. Ja, så jo. Det är knappt kul. Ja, det är för mycket på allihopa. Ja, det är hur? Mm. Så här att alla börjar med curry. När det har curry. Det har alltid curry, det är inte curry. Mm, nej. Ja, det är ondsynliga. Jag önskar att man kunde typ göra att spelet blev 20% snabbare eller något sånt där. Men inte 50, det är för mycket. Eller hur? Vad fan ska man köra? Fast om man vill ha en snabb match så är det bara, du vet. Va? Rosalina, nej! Inte mot fucking Rob. Do it. Inte mot Rob! Fast du kan ju... Yoshi! Gör det mot Rob. Alltså jag kan inte skjuta dig när du använder din ben. Du vet det bara. Tänk så har jag inte samma ben. Yoshi! Där var det. Josh. Ska vi köra Josh? Josh! Kevin måste komma hit också. Kevin, ja. Gärna. Jag kan inte bestämma mig. Jag tycker du ska ta den där. Den. Du ska ta den där. Den här ska vi spela. Du ska spela stock. Fan, Bowser var nice. Nej, men jag vet inte. Danky låter fan roligt. Oh shit. Men ta Danky. Det blir Danky. Ett speedster? Nej, jag kör min home run bat. Nej! Nej! Okej. Vi tar Randy. Nej, en pink guy. Vänta. Nej. Den får inte du välja. Jag ska välja den banan. Inte riktigt. Nej. Jag tycker den här banan är cool. Nej. Musiken är nice. Vad har jag för power nu? Jag har en sad roof. Jag börjar med sad roof. Vänta, vad har du en kass? Den har jättelång, jättekort range. Ja. Ah. Det var inte kul. Nej! Vad är det som gör det? Vadå, vad gör jag? Look, I'm zoning! Men just det, den här är så mycket svagare men jag kan använda den för evigt. Ja. Du kan väl den också för evigt. Ja, jag är stubborn. Au. Aj! What the fuck, Kyogre? Ja, det var ju masterball så... Ja, it's all Kyogre now. Men jag vill inte! Sluta, Joel! Stiff. Fucking Kyogre, alltså. Ja, där... Oh, den här är jättemäktig! Okej, kolla här. Skull. Men vad fan? Really? Fuck you! Är jag död? Nej! What? What the fuck? Okej! Snill! Oh no! Smoke! Smoke is a bear, it's gonna kill me! Ah, det når jag inte. Oof! Ja, men det är jättekul! Nej, du förstörde den. Mat? Ja! I need my food! Survive, yo!
Nej! Nej, det var den! Alltså, Alex, varför dör du inte? Jag vet inte! What the fuck var det där? Det var hennes pistol. Ah! Det skjuter minitorpeder. Oh! Den OP. Åh, oh, jag hatar 0% kraft och sluta med det där. Och nej, just det, jag kan ju reflektera med den där. Vilken då? Nej, min vanliga ben nu. Det fungerar dock inte mot blomman. Men Alex, Alex, Alex! Sluta! Jag flyger så långt! Ja, det är såklart det är du. Lysningar. What? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Inte alls odödlig och OP. Tänk om det var riktiga karaktärer. Vänta, vi kan fortfarande skada. Nej! Man kan fortfarande skada någon som är transformerad. Nej, hon var odödlig. Nej. Inte? Nej. Okej, men hon var super armor. Ja, det är sant. Ja. Oh! That smash! Oj! Vad hände där? But Bruce. Look at this! Oh, that dubbel! I saw. Oh, vem fick den? Du fick den. No, kom igen! Louis, du spinnade in honom. Ja, eller hur? Du bara går ifrån mig. Kom nu. Vi ska potta. Battle of the big. Okej. Okay. Nice, det räddar mig. Nej, vad fan. Ta den här grejen. Kasta den på alla. Det är en kapsyl. Woo! Ja, nu är det bara OP. Tänk att intercepta det uppe. Alex, om du lyckats med det, då hade du varit the intercept king. Åh. Jag ville inte sätta det. Efter Duncan. Jag får aldrig vinna! Va? Jag får aldrig vinna. Oh. Du får vinna. Du får fan kämpa. Jag ska... Klockan är fan. Jag håller koll på tiden! Nej. Nu har vi spelat en timme, då får du fan räcka. Nej. Okej, okay, med tanke på att ni är stora, så måste jag också bli stor. Va? Didi. Regnar Scandorf. Alla är blå! Regnar Scandorf. Är han stor? Han är inte stor. Han är inte så stor. Det finns ingen blå. Men lila. Det finns typ tre stycken stora. Man kan räkna med Charizard också. Lila. Alla är lila. Alla är lila. Han är ingen lila. Okej, blå. Blå du. Lila. Det är du som inte har lila. Du har inte blå. Va? Faktiskt. Den. Vanliga. Vanliga är galen. Nice. Mm. Vem är galen? Varför gjorde ni sådär? DK är galen. Kolla här! Roop! Ja, det är vanlig. Ja, men du sa ju det. Jag hoppar högt. Auto heal, nice. Det är alla de bästa tyngsta. Åh, gud. My shield! Vänta, vad har du för kraft nu? Jag vet inte. Ja, jag har 100%. App! Nej! Va? Vänta, räddar jag den där? Ja. Fan! Tack. You will not live long enough to enjoy that. You said what? Fan! You said what not? Va? Okej, okay. Nice.
Ja, kom igen. Där är min bana. Var är alla items? Där. Really? Ja! En flygande apa? Nej! Låter som ett sämst skämt. Au! Nice! Han bara, vadå? Vadå? Det är ju sånt till! Kolla vad jag har! Oh, really? Vänta, är det den som ena... Gör allting mörkt, eller? Ja, det är allt den gör. Men vi har namn nu. Nej, det har vi inte. Ja, där är jag. Au! Vadå? Åh, jävla screw attack. Jag förlorar den på direkten. Ja. Så vad gjorde du där? Amelie, nej! Va? Vad är det där för... What the fuck? Jag var bakom det! Lol, ägg. Revenge of the pingviner. Borde vi inte ha hjälp där, Astrid? Tre liv. Du har fokuserat mig. Men det är för att du fucking pig beans. Oh! Nice. Ja, men det där var ju lite smått ur. Jävligt. Ja. Oh shit, jag har två liv kvar. Ja. Vänta länge till. Nej, nej. Okej, det är fullt. Jag hatar den. Du, det är liksom märkt att du får skylla dig själv. Ja, men va? Du valde ju inte göra. Jag menar, om jag hade rört den med. Va? Louis! Jag vet! Munnen. Nej! Nej! Vad snabb du är. Nej! Nej! Fusk! Ja, jag lever fortfarande. Nej! Okej, okay, snyggt. Kanske. Jag vann. Säg det till allihop. Jag vann. Vad mörkt det är! Va? Vad mörkt det är! Är det... Men, är vi nöjda nu? Ja. Är vi? Ja. Eller? Ja, jag är nöjd. Vad ska vi göra då? Vi kan köra... Jag vet inte. Försöka 9.0, nej men... Fox only, nej men... Falk only! Kirby only! Eller... Raven! Du menar mörkt på den, va? Mm-hmm. Vi kan öka brightness lite. Det här är vanlig Pac-Man. Och här, Family Man. Family Man. Family Man! Family Man! Mer fan. Nej. Inte. Kolla på de checkmen. Inte snyggt. Var? Va? I vilket universum? Vårt. Alltså Sara är jättebra med han, jag orkar inte. Men säger du? Sara, min kompis, hon har typ kommit tvåa i en konventsgrej med han. Med Bosse? Nej, med han. Med Game, med Watch. Game & Watch. Wow. Jag vill köra mig, men ni har... jag tar den. Hoppin med. Ja, då kör jag hans counter. Pinku. Who's the Pokemon? It's Opiman. Och så måste vi köra... Var det inte jag som gjorde han? Ni bad mig att... Eller ni ville göra han och jag bara, okej, då gör jag han. Vadå? Alltså utseendet på han. Kan. Ja, ah, jag kan vara. Jo, jag tror på mig. Bara på mig. Pinky gjorde vi hos Kevin. Mm. Ah! Vad fan? Joel? One punch? Pulpe. Au.
Ah, Midna! Åh, vänta, är det den? Nu sa vi ljud. Nej, Midna, sluta! Nej! Den där är min. Den där är Midna, Midna. Fuckboll. Anders gjorde fel smash. Va? Det gick igenom mig, men det hände ingenting. Wow, those kicks. Ja, one kick. Nej, det är ju one punch man. Ja, one kick. Kan jag göra det? Vänta, är det en annan nerbär eller? Nej! Åh, kom igen! Vill inte sluta! Åh, shit, den reaktionen man måste hålla. Alltså, Joel. Inga items. Jag kunde inte kasta. Men kan vi få bort den nu bara den flyger omkring? Nej! Ja, den andra bästa. Ja! Nej. Ja, kom igen då. Tog jag rädd? Varför var jag fucking för slippy på huvudet? Den här fighten kommer inte ens ta 1000 år med två heavy karaktärer. Va? Så nu har inte sett. Nej! Nej! Banalala! Dick av. Joel. Ja, men gör den, får vi se hur matchen slutar. Men jag hoppar för högt! Nej, det är den perfekta intercepten. Jo, det är intercept det du gör där. Ja, men tror du jag vill göra den? Ja. Det där! Ja. Jag vet inte du vill. Vänta, var det odödlig där? Det är du för seg för den här? Oh, nej! Nej! Jag ska perfblocka allting du gör! Oh shit! Rar. Hända? Nej, hon bara nej. Va? Åh! Oh, nej, Joel, nej! Nej, jag kunde inte göra så värst mycket. Jag hittade ditt halsband alldeles. Jaha. Det är inte så lätt när man är super duper slow. Alltså, du är jätteliten. Men jag är snabbare. Kom hit. Jag kan inte behöva den ner för att jag är för långsam. Oh, really? Jag var för nära. Ja, jo. Jag var för nära. Alltså att köra med en snabb Bowser, det är ju intressant.
Jag är klar. Uh-huh. Jag är klar. Okej, okay, jaha. Vad ska jag göra? Vad ska du göra? Vi ska köra 2-2 online, du och jag. Och nej. Nu? Va? Jag trodde du inte ville köra mig. Jag kom på att man kan köra online. Men det kan vi inte köra. Gud, nej. Men, vad ska jag ta då? Någon du... Robbie, jävligt nice zoning. Medan jag är Captain Falcon uppe i deras face. Alltså saken att jag är bara bra med Rob på grund av zoning. Jag kan inte göra någon på finishing. Right. Vilket gör någon bra med dig då, som är jättebra på finish. With anyone. For glory! For glory! Team Smash spelar väl då? Ja. Together. Living at a pad. Oh wow, vi hittade en match direkt. Det här är searching är vi på. Ska jag ta dem då? Vill du det? Alltså annars ska jag ta till... Jag vet inte, Juniper! Du håller fast om jag sliper. Nej. Det är inte bra i online. Oh, Rob plus Donkey Kong är bra. På grund av Donkey Kongs miljontals intercepts. Ja. Rob är ganska bra på att tvinga ut dem. Hur? Zoning. Säkert att hans neråt... Hans, en kombo jag brukar göra är att jag tar hans neråt ben, så snurrar runt upp den där grejen. Mm. Kastar den på dem. De blir träffade. Så gör en dash-attack. Samtidigt jag plockar upp den så skadar jag dem. Skjuter bak dem. Kastar den igen och så håller jag på så tills de kommer till kanten. Ja. Den fungerar väldigt bra. Det säger du. Säger du? Mm. Wow. För att jag var med. Det är lite så pris. Vadå? För ni kör extreme fight. Nej, vi ska köra online. Ja. Måste man bara vara två? Ja, 2-2 online kan man köra. Inte mer. Jag vill. Okay. Lite orättvist när vi möter en bara. Jag vet inte. Han råkickar mig, ser du inte bara? Jo. Wow! Nu så. Nej, jag vill... Jag gjorde en intercept på honom, men... Vi möter Dark, vår egna version då. Nice. Men... Yeah! Nice. Ingen som vill spela med oss. Åh, jag gjorde intercept på honom! Fast det är Rob. Man kan inte göra intercept på Rob. Fuck. Din framåt är också jävligt bra för att hålla fingrarna. Mhm. Ser du typ sånt? Jag gillar att vi tänkte exakt likadant än med att hoppa över honom. Vänta, jag vill ta den. Oh! Jag var snygg. Nice. Nej, jag vill... Åh! Oh! Mm! Okej, okay, fuck! Det är inget att spela mot. Nej. Ni är för bra. Nej. Nice, precis sådär, ja. Wow, holy fuck vad vi råäger dem. Dock ser det bara CPU. Ja, jo, men ändå. Alltså, kolla, kolla så om du. Nej. Jag tror att de blir bättre faktiskt. Ja, de är nog som Amiibos. One match Amiibos. Wow, har jag full tror faktiskt charge? Att det är så. Tror du det? För ja. De blir bättre. Ja, om du inte märker så har de ju vänt lite på steken. Var det där du? Nej, var du. Cool. Jag lyckas faktiskt lite.
Nej, vad fan? Men... Alltså jag bara försöker ge evig intercept på honom. Aj, satan. Vi kommer inte hitta något. Oh! Dubbelknä! The knee is strong in this one. Joel. Ja? Det syns i streamen. Ah. Ja! Jag blir interceptad. Ja, han lär sig efter det, alltså. Det är Amiibus. Alltså, shit vad de köttar nu då. Wow! Chilla lite. Oh, shit! Oh, wow, vad snyggt. Jag ska se damage här. Ser man inte kunna ställa in det i spelet? Alltså man kör vanlig smash. Ser in vad kan se, eller kan man ju tekniskt sett, men... Det är bara nice att se det efter det händer. Vi kan nog stänga av. Vi måste döda en gång till. Typ så. Oh yeah, shit, jag knä hans sköld. Oh, vad nice. Okej, fuck this. Alltså man kan ju bara hoppa in här och så kör man mot Amiibus. Ja, eller hur? Fast till slut kommer du hitta någon och då är det inte roligt med. Spectate! Nej. Vi ska inte stressa. Close the game. Vill du hjälpa till att bevaka kontroll? Nej. Jo, det vill du. Nu måste jag. Men när vill ni gå då? Alltså i god tid eller... Ja, jo, jo, antar jag att det går. Måste faktiskt kolla till när tåget går. För att det är kvart över. Okej, då är det väl kvart över. Och nu ska vara himla fin i kanten. Vänta, fin i kanten. Kvart över. Är det det? Är det inte 14 över? 16. Ja. Då är det inte kvart över. Alex, du hade mer fel. Alltså. Du hade först varit kvart över. Thanks for watching. Goodbye. Nej. Jo. Nej. Är du klar? Ja. Vad bra. Du har inte slutat än. Nej, jag funderar på en sista sak innan jag stänger. Vadå? Vänta. Det är viktigt. Den ska upp sen. Och sen den ska upp.